Många är kallade och få är utvalda. Det är vad Jesus säger i Bibeln om alla som följer honom. Och jag ska läsa Apostlagärningarna kapitel 9, vers 15-16. Där står det: Men Herren sa till honom, gå, för han är ett utvalt redskap åt mig för att bära fram mitt namn inför hedningar och kungar och Israels barn. Och jag ska visa honom hur mycket han måste lida för mitt namns skull. Vers 16 här så säger Jesus, jag ska visa Paulus hur mycket han måste lida för mitt namns skull. För när man följer Jesus så måste man lida. Och vers 15, där sa ju Jesus det att han hade utvalt, att Paulus då är ett utvalt redskap åt då Herren Jesus för att bära fram hans namn inför hedningar och kungar och Israels barn. Så att ni som tror att alla kristna är utvalda, man kan säga det på ett sätt och vis, för att alla som har funnit Jesus är ju en utvald på ett sätt. Men det är ändå inte så att alla är inte utvalda. Det är bara att se som Moses i Bibeln och Paulus som jag pratade om nu, som det står här till och med att han var ett utvalt redskap för Jesus. Är det så att alla är ett utvalt redskap, menar ni som påstår att alla är utvalda? För det står ju att Paulus var det. Menas det att alla var det? Nej. Det finns utvalda och det finns sådana som inte är utvalda men kallade. Så det är stor skillnad. Ha det bra. Gud välsigne er.